Halmstad-travet körer av V75 Håkan Andersson. Åby Amatören är på plats och ska starta Askhult Sigvard. Travets elitserie, Håkan, hur nervös är du inför debuten? Ja, det är spänning. Se fram emot detta. Hur har snacket varit i veckan där hemma? För V75 är ju någonting som många känner till. Är det lite extra att startas där? Absolut. Det märks verkligen bland kompisar och tidningar och allt. Så det ringer rätt. Hur har tongångarna varit från din sida då? Angående chanserna för Askhult Sigvard. Vad bra senast de vann på Åby. Jag ser mer tillförsikt mot denna starten. Så att vi är optimistiska. Hur har upplärningen i veckan varit? Nej, helt normal. Inga konstigheter. Pigg och fräsch och full fart rätt fram. Hur kul har det varit att vinna V75 som amatör? Jag har aldrig gjort det, så att vi var tvåa som bäst tidigare och det hade varit en bra milstolpe. Lycka till! Tack så mycket.